var länge. Kolla in den här. Var det länge sedan man gjorde en vlogg faktiskt, så kanske ska jag göra en. Jag ska kasta den. Se hur trasig den är. Den. Hur många bilar? Ja, du, bra fråga. Alltså vi har så sjukt mycket snö fortfarande. Men det är varmt ute ändå. Jag trodde det skulle vara kallare. Ja. När sonen kan liksom göra sånt här, stå på all den här snön och nå upp till taket för jag löst driften. Kolla här. Ja, oj, oh, jösses. Vilken lång. Ja, de håller inte att kastas, det är ett som är säkert. Ramla inte ner nu. Alltså så sjukt. Gå och säg hej. Kvigorna. Kvigorna, hej tjejer. Hur mår ni då? Hur hör ni det här? Stör jag? Med brudarna, ja. Ja, vi kan söka till en kalv. Den där var inte gammal. Hej! Vill du bli kliad? De gör ju så. Klappa. Kan jag göra. Jo. Känns så ofräscht. Kolla in den här! Den var inte dålig. Hej! Vad söta ni är, vet ni det? Ja men, lägg av. Hej. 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 Kolla här. Om ni inte var så pussiga. Att ni ska pussas så mycket. Och den var inte dålig. Japp. Ska vi gå vidare eller? Det gör vi. Jag föredrar att hålla mig på skoterspåren. Varför ska vi dit? Helt otroligt hur mycket snö vi har i norr. Helt otroligt. Men det var varmare ut än jag trodde. Det var jätteskönt. Vet inte vart sonen tar oss nu, men det får vi se. Det var mysigt att filma rören här. Här som du och Marielle. Som, alltså här har ju du och Marielle lekt så många gånger under åren. Norrländska vintern. Eller våren snarare. Hallå. Hej. Tossar mig? Nej. Åh, så fin den var. Gud så fin. Är du okej? Jag vet, du råkade ramla i snön. Så kom, så går vi vidare. Var som en isbil. Där, där. Åh, kolla här, är fler. Ja, de är fina. Det är från istapparna du kastar. Åh, jösses, som olja. Den tålde det. Håll ut, det är lätt att halka. Då får du väl hålla i den där. Så länge du behagar. Men det har hållit ut, det är lätt att halka. Tillbaka till rödstiften. Åh gud så halt. Jag tror jag lägger bort kameran nu så får vi. Här plockas du istappar. Fruktansvärt känsliga här. Ska jag ta en? Tack. Åh gud vad kallt. Ah! Och den smälter liksom. Vad var du fick? Nej, titta. En åtta. Oh Jesus Christ. De är väldigt lätta att knäcka. Det finns ingen styrka alls. Åh, oh. Ja. Utifrån ditt intresse för jakt? Ja. Ja, ja. Åh, gud, så himla härligt att vara ute idag. Man tror man ska frysa mer än man gör. Ja, oj, men du... Där for ett gäng. Ja, jag kom. Vad är det? Det var kallt.
Det är klart den är kall. Aj, ja. Oh. De är som ändå fina, vet du? Men hallå, hallå, hallå. Lägg av, lägg av. Vad gör vi? Den där. Men. Där flög den. Alltså du blir ju ganska blöt om du håller på att åka kvar. Rumpa är kall! Ja, det är klart den blir kall. Vad tror du? Jag vet inte vad man. Jaha. Du får nog tänka om där, vet du? Alltså det är så lönnhalt här på vägen nu. Jag halkar. Men du är fin ändå. Ska du inte hjälpa mig? Hur då? Jag står under. Men hallå, hjälp mig. Hur ska jag hjälpa dig? Kom upp hit och hjälp mig. Jag kan inte komma upp. Aj. Ställ dig upp där. Uff. Yeah. Yay. Jag hjälper upp dig. Nej, jag vill inte upp. Hallå. Tråk mig. Ja, men jag står och tittar på. Mamma är en krantig grannskalle. Jag är lite förståndig förstår du, så jag undviker sånt som jag vet att jag har problem med. Vad gör du då? Ja men aldrig på riktigt. Jag tappar dem. Ja, konstigt. Ta på dem nu, det är snart lunchdags. Nej. Då har vi kommit in, det är jätteskönt ute så jag passar på att vädra en kort stund. Alltid skönt att få vädrat nu innan man ska dammsuga och sånt där. Men eftersom att jag har varit ute och njutit av det härliga vädret så blir det en kopp kaffe och sen ta tag i vårstädningen. Fortsätta med den. Jag dricker mitt vattenvin. Ja, du har fått någon fix det att vin och vatten är samma sak. Ja, så länge det är på skoj, men vi ska inte skoja om det för mycket. För att folk tycker det är skumt. Man kanske inte litar på någon. I dagens samhälle känns det som. Men jag ska inte vara negativ. Men ja, visst. Nu är städning alldeles strax. Du får 38, 2, 18. Träning ingår 18, faktiskt i våran vardag, eller hur Alle? 16. Alle? 20, ja. Träning ingår i våran vardag, eller hur? 55, 56. Visst gör det? Ja. Visst tränar vi ibland? Ja. Jag tänkte laga mammas band. Ja, jo. Eller man måste köpa ett nytt för det är ganska slitet. Men de är inte så dyra. Vi får se vad som händer sen. Nej, det är bättre om jag vill laga själv. Jag vet, jag är beredd att hålla mig. Gå och ta lite mat nu då. Ja. Så är min tur. Träning är en viktig del i vardagen. Jag och sonen tränar. Han ska experimentera sig fram. Var försiktig hjärtat. Jag hoppar över hit till bandet. Var försiktig då. Nej men det är viktigt att träna. Ja. Och så ska jag... Vad var det då? Ja var försiktig bara. Det känns som att det halar idag. Dag 2 i vloggen. Jag filmade inte så mycket igår för att jag och Alexander på med en massa annat. Men ni får hänga med idag också. Här är skaren. Jösses. Ja, det smälter väl mer och mer. Så. Jag vet inte, hej. Vad är du för sort vänner? Du är ju unik. Du är en överlevare, säger hon. Häftig färg på tungan. Alltså. Är du så här kombinerad köttras eller? Okej. Jag tror vi struntar i det här slickandet. Jag kan klappa dig ändå. Ja. Jag kan klappa dig ändå, säg. Ja, det där var rätt skönt, va? Inte slicka, inte slicka. Joho. Det är fin. Jag kan klappa dig ändå, förstår du. Men du behöver inte slicka på mig för det. Det var det skönt det där. Jesus, gick det bra? Alltså det är så stora djur ni är. Det är så svårt att... Au! Du har ingen koll på din tyngd, men du är vacker. Du är riktigt, riktigt vacker. Det är du verkligen. Jag vet att du tyckte om det där, men jag blir som ganska hårt stångad. Jag förstår vad du vill. Det var skönt det där, va? Jo, det var skönt det där, va? Disgusting. Jag undviker gärna att bli slickad grann för att den får göra det.
kommer. Jag tror mig, det vet jag. Hej! Lugn! Hej! Hej! Ni är mysiga, det är ni verkligen. Gud vad det blåser! Är det mer vindstilla här? Ja, det hoppas jag. Jag glömde mössa och vantar, känner jag. Det blåste kallare idag, men det var ingen sol idag. Ingen sol. Det var inte riktigt lika härligt som igår. 5 april. Lite svårt att tro det med tanke på kylan. Men det får gå ändå. Kolla här. Den var stor. Ja. Söta ni är tillsammans. Ni bara är det. En svart liten katt. Och en underbar pojke. Ja. Försiktigt nu när de sönt ramlar. Alltså det här är ju med livet som insats man går här alltså. Ska jag redan hålla med er, Kämtan? Men nu har vi dem mjölk. Behöver pappa en massa ölflaskor? Det är väl inte ölflaskor det där. Hämtat mjölk. Det är ju inte direkt ölflaskor där. I källaren. Det är inte ölflaskor. Vad är det då? Jag vet inte vad de där riktigt är. Om det är sorts mjölk. Jag vet faktiskt inte. Topp. Det är en brorsjö där borta. Tycker jag ska gå och prata med honom. Vad säger du? Var det skönt ute? Var det skönt ute, gubben? Här chillar du och äter popcorn. Det är du väl värd. Visst har du kämpat väldigt mycket idag med pappa? Vad har ni gjort då? Varit ute. Vad har ni gjort mer då? Varit ute. Men visst har du kylen på, ja. Visst har ni fixat med den? Ja, vad säger man? Sånt som händer. Där står en gamla kyl. Sambon väckte mig i natt och berättade att den var trasig. Och vi har som försökt få igång den, men den är kaputski. Men det som är fördelen när det väl händer är att man får som städat här. Den ska stå sig. Det är bara att införskaffa en ny kyl, tyvärr. Och här har vi ju grejerna från kylskåpet. För köksbordet. Allt ska skickas. Ja, sånt är livet. Sånt som händer, kylen pajar och sånt där. Men min sambo och min son här har kämpat på riktigt bra. Så att vi tar en välförtjänt paus innan du ska gå och sova för kvällen någon gång i framtiden. Är du trött, hjärtat? Jag förstår det. Vad är det för dag? Lördag. Nej! Imorgon är det söndag och kan sova ut. Sen är det skolan. Så att det har inte blivit jättemycket filmande på grund av vissa saker, men jag tror vi avslutar vloggen här så får vi göra en ny vlogg längre fram. Ha det bra, hej!